10 september är internationella suicidpreventiva dagen. Då anordnar vi en föreläsningsdag på UKK här i Uppsala på samma tema. Vi har bjudit in några av Sveriges främsta experter på området och det har varit ett jättestort intresse för antalet platser, vilket är hemskt roligt. Vi kommer därför att filma föreläsningarna och göra dem tillgängliga på nätet. Det dör ungefär 4 gånger så många människor i självmord varje år som det gör i trafikolyckor. Om var och en ställer sig frågan, känner jag någon vars anhörig har tagit sitt liv, så blir oftast svaret ja. Vi måste jobba tillsammans för att kunna minska antalet självmord i Uppsala län.